På torget säljer man en dag lingon för 20 kronor per liter. Så att, om, här är det punkten, 20 kronor per liter, 40 kronor 60 kronor. Teckna funktionen som visar hur kostnaden i beror av antalet liter x. så. När du pratar bara om 20 kronor per liter, du har ingen fasta kostnad. Så har du y är lika med kx adderat med m. Du har inte den. Så den ska bort. Vi gör så. Så vi har bara y är lika med kx. Då så, då i är lika med k är ju hur mycket kostar det per liter. Det är det 20 kronor per liter multiplicera med x som du köper. Så du betalar bara hur liter du köper. Rita grafen, bilden visar hur du ska gradera axlarna. Det har, har jag gjort redan. Du ska bara placera de här. Eller du ska bara använda en linjal. Så, du ska göra så gott jag kan. Ungefär så i alla fall. Använd linjan. Eh, är kostnaden proportionell mot eh, antalet liter? Ja, om vi skulle motivera den går igenom origo, här är origo. Eller en är lika med noll.